Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på kanalen. Det är Figbossen här och i dagens video vi ska köra lite paintball på Roblox. Nu sätter vi igång. Okej, vi ska köra lite paintball. Spelet heter alltså Big Paintball. Jag har spelat det här väldigt, väldigt mycket med mina vänner och allting. Så ja, vi kan säga att jag är proffs eller något sånt där. Ja, så mitt mål, jag brukar göra en sån här som jag smyger in i basen. Och så finns det en liten grej man kan gömma sig i. Så gömmer man i där och så bara går jag pang, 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 pang. Så träffar jag så många personer som jag kan med den här grejen. Okej, jag måste vara tysta nu. Där är de. Pang. Bra, pang, bra. Okej, jag måste här inne, jag måste här inne, jag måste här inne. Och så brukar jag bara gömma mig här inne. Och så när de kommer, som nu... Ja, jag hann inte ta han. Kom igen! När de kommer... Nej, ta inte över. Nej, här med istället. Pang, fick en till. Aj, han fick mig. Ja, det gör det igen. Vi deployar igen. Heter det deployar? Ja, vi åker ut igen. Strunt samma. Vi åker ut igen. Så nu ska vi smyga oss fram här. Och ja. Måste vara väldigt tyst så ingen hör oss. Där är han. Big pan, perfekt. Jag vet inte riktigt vad radar gör på det här spelet. Om ni vet så skriv ner i kommentarsfältet. Jag har ingen aning vad de här radargrejerna gör. Så. Men jag vet vad allting annat gör. Och drönaren är väldigt bra. Fick en till, perfekt. Vi fick två portioner. Jag måste göra det snabbt, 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 snabbt. Nästa portion. Och där är de, där är de, där är de. En, två. Tre, perfekt, vi fick tre. Fyra personer och vi är på nivå 5. Så gör man det och vi lever fortfarande. Sex personer. Sju personer. Åtta personer. Åh, vi fick åtta personer. Men det var en av våra bästa gånger någonsin. Nu har jag bytt paintballpistol. Åh, där är en till, där är en till. Okej, bra. Bort med dem härifrån, de ska inte bo här. Vi ska få en till, pang, perfekt. Jag gillar inte riktigt de här. Jag håller på att spara pengar för att få en paintball sniper grej, vilket jag vet inte riktigt vad det är, men det låter coolt och det ser coolt ut och varför inte använda det? Okej. Okay? Okej, okay, vi är väldigt bra just nu. Vår vill jag greja satt ut som skjuter paintballs på funkar väldigt bra. Vi har fått några optioner med den. Pang, fick en. Smyg, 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 smyg. Fick en del. Vi är så bra på det här spelet. Typ på tumme på den här videon om ni gillar det här spelet också. Okej, okay, jag byter vapen nu till den här. Jag har många pistoler. Jag håller på att spara pengar för massa andra. Men det är mest, jag vill mest ha sniper grejen. För den ser så cool ut. Och allt sånt där. Okej. Okay. Och vi är de här och smyger förbi. Ja, men tjena, där är min lagkamrat. Hej, hej. Han går väldigt snabbt. Jag undrar hur de går så snabbt. Där är någon, attack. Oh, jag fick dem, det var rätt långt ifrån. Det var rätt långt ifrån faktiskt. Det var rätt bra, okej. Okay. Ska jag sätta ut min drönare? Nej, vänta nog. Attack! Ta dem! Fick en! Kom igen, fort, jag med. Okay. Bra, nu är vi säkert. Nej, du är i min väg. De står rakt på mig. Okej, jag ska peppra. Åh, nej! Du står ju rakt på mig! Jag måste ta dem. Åh, hans drönare fick mig! Det var så nära! Okej, valt samma pistol som förut. För den här pistolen är väldigt bra. Gillar jag, men jag helst gillar någonting annat. Men den här är näst bäst, så jag tog den här. Japp, okej. Jag ska sätta ut en sån där pang-grej istället. Precis där. Och så blir det svårt för dem att träffa den. Jag förvånar att ingen är här nere. Alla brukar vara här nere nu. Men vart är de? Vart kan de vara? Vart kan de vara? Jag kan inte. Där är en turret. Förstör den. Perfekt. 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 Där är någon. Där är någon. Ta en. Ta en. Perfekt. Perfekt. Där är någon. Perfekt. Perfekt. Jag måste ju ha den. Perfekt. Pang. Nu kan jag bara stå så här och göra det. Pang! Jag tror jag ska faktiskt gå ut och få någon. Nej! De fick mig. Ah, det gör inget. Jag har bytt vapen nu.
Det här är näst bäst tycker. Nej, det här är bäst av dem alla tycker jag. Det är bara vad jag tycker. Skriv i kommentarsfältet vilken ni tycker är bäst. Det här är den jag tycker bäst. Åh, vi är i två just nu. Wow, det är ju rätt coolt. Två är vi. Det är bra. Vi tar det. Så mitt mål är att komma upp på nummer en. Första plats. Men det gör inget om vi kommer i två. Två är också väldigt, väldigt, väldigt bra. Och komma i. Fortfarande i två. Ska jag gå upp här. Kom igen, drönare. Nej, jag fick dem. Men de fick mig. Ja, ja, inte så bra. Men vi gjorde, det gör inget. Okej, det gick inte så bra. Men som tur är att vi respawnar så vi kan peppa på folk och så vinna. Förhoppningsvis. Det skulle vara bra om vi kunde vinna det här. Jag ska gå här uppifrån och skjuta. Kanske jag får någon. Kan jag få dem långt ifrån? Nej. Vi hoppar ner här och går in i en kamp härifrån. Se om vi kan klara det. Sätt ner en sån där kulsprutemaskin. Kom igen. Där är han. Nej! Han fick mig igen! All right, vi ändrar vapen till den här. Den här gången ska han få stryk och vi ska gå den här vägen. Som har alltid gått för oss. För den här vägen funkar så bra. Den här vägen är den bästa vägen som finns. Okej, okay, okej. Okay. Nu ska han få. Och en av min kulsprutemaskin tog någon. Fick en till, perfekt. Nej, vi fick tre. Fyra har vi fått nu, perfekt. Tror jag. Har vi fått? Där är en till. Nej! Yeah. Okej, okay. Vi har bara 5-6 eller någonting minut kvar på den här matchen. Vi klarar det här. Jag bytte vapen. De här gillar jag verkligen. Vi ska ta med tusan få första plats. Andra plats tar vi, men det skulle vara så, så bra om vi kunde få första plats. Vi ska göra det. Kom igen. Måste liksom träffa så många personer som jag kan. Jag ska smyga mig fram. Där är någon. Nej, de är på mitt lag. Smyga mig fram. Min kulsprutemaskin. Och vi är fortfarande i två. Och min kulsprutemaskin tog mig på. Kom igen. Yes, fick en till. Får jag mig i hörnet. Jag har en drönare också. Fick en. Min drönare är bra. Kom igen. Drönare, ta dem. Kom igen. Nej. Men jag fick dem. Min drönare är så bra. Den har fått så många optioner. Det är superbra. Okej. Okay. Det är bra. Det är väldigt, väldigt bra. Och min kulsprutemaskin fortsätter och gör bra saker åt mig. Tack så mycket. Vi ska smyga oss upp här. Och min kulsprutemaskin är så bra. Den tog en till. Wow, vi är så bra på det här. Okej. Okay. Där är någon. Yes, fick dem. Perfekt. Jag satt ut en drönare som gör en drönare över på mitt huvud som hjälper mig. Attack! Okej, det funkar ju verkligen. Det funkar verkligen. Åh, oh, någon har skjutit upp en nuk. Oj. Oj, oj. Det var väldigt ljust på min skärm där. Det var verkligen ljust. Okej. Okay. Nu ska vi gå upp här och se var jag kan skjuta. Så det är den eller vem jag kan skjuta. Vi ska smyga oss upp här och försöka gå in i vårt hörn igen. För att när vi går i hörnet är så bra. Det funkar hela tiden. Jag har svårt att få bort dem så ingen ser mig. Pan. Hinner jag gå in i hörnet? Jag fick gubben som tog mig hela tiden. Nu måste jag bara. Där är den. Aj! Han tog mig! Nej! Nej! Yeah. Det är bara en minut kvar. Jag måste skynda mig och försöka. Det där är vapnet jag vill ha som kostar så mycket pengar. Som jag visar er precis. Jag vill ha det vapnet. Jag måste skynda mig. Det är bara en minut kvar. Jag måste peppra. Jag ska komma in på första plats. Kom igen. Första plats. Sätt ut en sån där så jag kan få massa portioner. Nej, du måste skoja. Seriöst. Oh, jag behöver få så många portioner. Men jag ska försöka. Jag går ut. Ja. Ja. Den här gillar jag, den här är automat. Så jag kan bara hålla ner min musgrej. Sätter den där, hoppas jag kan få någon. Kom igen. Jag aktiverar min radar så jag kan se vart alla är. Det hjälpte mig tror jag. Där är någon. Nej du. Nej du skojar med. Åh,
Där är matchen över. Vi kom i tvåa. Det var superduper bra. Tack för att ni tittade, hörni. Glöm inte att likea, prenumerera på kanalen. Och vi ses i min nästa video. Hej då!